Ja, hej och välkomna ska det vara till Random Unbox, avsnitt nummer 8. Paketöppning helt enkelt. Jag ska stänga ner där. Så, och så kör vi igång. Försöker ta en one take, två paket här. Ser att jag har ju glömt att kludda över adressen så att jag öppnar dem från andra hållet helt enkelt. Vi tar det här lilla först. Har jag inte en sax här. Nej, då kör vi utan sax. Jag bara hoppar på det på en gång här. Vet, i förra videon så... Förra videon då sa jag att jag ville ha en liten insamling. Den videon har jag inte lagt ut innan jag spelar in denna. För att det kommer paket. Så att, då öppnar jag. Jag var jättenyfiken. Nu ska vi se vad det här är. Jag har ju redan sett vad det är nu. Det är fem pack med såna här. Och då undrar ni, vad är det här? Så. Och jag vet inte om ni ser. Men jag har köpt en Nexus-telefon. Och i Android så har det länge varit en viss standard på kontakter. Nu har de börjat på att ska byta. Och då är det fem stycken adapter så att jag kan plugga in. Så jag kan använda gamla laddare. Och så. Jättebra! Så, det var i första paketet. Nu har vi ett stort, tungt paket. Och jag har mina aningar vad det kan vara. Blåtands Portable Active Bluetooth Music Player. Nej, det är en portabel högtalare. Jag har redan en sån där. Så, men jag tänkte att, nej, men det kanske... Den här såg ju att den hade grymmare bas i sig, men så fick jag för mig att den skulle vara så här stor. Så att det kanske den inte har. Får testa helt enkelt. Det var bara dessvärre två paket jag hade idag. Så jag får tacka för att ni har tittat och på återseende. Puss och kram. Hej.